Grattis, Peter Settman har fått sin Carmen, gifte sig med 12 år yngre kärleken på unik plats. Peter Settman gifte sig i helgen med sin kärlek Carmen Navis. De träffades för första gången i USA för 5 år sedan, nu är de man och hustru. Det känns fantastiskt och otroligt bra. Nu känns de som allt är precis perfekt, sa han till Expressen bara en timme innan vigseln. Han är känd som skådespelare i humorserierna Ronny och Ragge och En ängels tålamod, var under flera år programledare för SVT:s långkörare Så ska det låta och gick sedan vidare till att producera en hel del tv-program. Numera skulle man även kunna kalla Peter Settman, 54, för entreprenör. Han var bland annat med och startade upp American Song Contest, USA:s motsvarighet till Eurovision Song Contest, som inte blev någon succé på andra sidan Atlanten. Det var dessutom i USA, år 2018, som Settman träffade Carmen Navis, 42. Han var då gift med Anna Settman, men senare under hösten när han var skild växte deras vänskap till kärlek. I helgen gifte sig paret i sydöstra Italien. De hade då varit förlovade i lite mindre än 3 år. Bröllopet ägde rum på lyxiga Masseria Caldrese. Peter Settman pratade med Expressen i lördags, just innan vigseln skulle börja. Det är släkt, vänner och familj. Det är ganska intimt men inte för få, perfekt storlek. Det är inte ett kändisbröllop, sa han, men avslöjade då samtidigt att Christer Björkman skulle vara toastmaster. Därför gifte sig Peter Settman i Italien. Totalt var cirka 80 gäster på plats i hela 3 dagar. De fick, utöver själva bröllopet, även uppleva strandhäng och en pizzapest. Varför hölls bröllopet i Italien då? En befogad fråga. Anledningen är att Carmens, hon är själv från USA, släkt på hennes mammas sida kommer från just den platsen. Det fanns alltså en något nostalgisk och symbolisk orsak till att de valde just den platsen. Det är ett italienskt bröllop med mycket blommor och vi kommer att gifta oss i en olivlund med olivträd som är över 2000 år gamla. Det är nästan en magisk plats. Och sedan blir det fest på hotellet, sa Settman. Bröllopsresan har nu gått till hemlig ort.